Vi skulle prata lite grann kring hur ADHD ter sig. Om du tittar på det, vad tror du ADHD är för någonting? Om jag ritar upp det för dig, eller hur? Så här. Det här är en uppmärksamhetskurva som går upp och ner så här. Och här på toppen av uppmärksamhetskurvan, då är vi på topp. Och när är, tror du att du är på topp? När är du som piggas när du känner att du inte har koncentrationssvårigheter utan det bara... Allting bara... Är bra när jag sover. Nej, jag skojar. Sitta vid datorn. Då är jag. Lugn, jag koncentrerar mig det. Ja, så är jag. Men... För ingen är på topp jämnt. Så är det. Man sjunker ner så här. Och har man ADHD så kan man vara här nere. Eller här, eller här. Man kan ha olika grader med åtdelarna. När du spelar dataspel. Eller här. Du är mycket... Men det finns de dagarna. Då när det går dåligt, då blir jag förbannad. Då blir du arg. Då sjunker det, om man säger så. Precis, då sjunker du ännu mer bra. För det är det du gör. Du vet ju det, eller hur? Men man orkar inte. Man blir förbannad på den som pratar eller rör sig eller står bredvid. Den som är närmast och den som hörs. Den blir man ju förbannad på. Ja, precis. Så är det. Och vi säger så här att här, om man är här nere, då blir man också väldigt rastlös många gånger. För man vill inte vara här. Man känner det igen. Det är därför jag låser händerna. Vad gör man då? Jo, man börjar röra på sig. Om man är här nere så vill man röra på sig. Och jag vet inte hur långt du går. Men många som har den här problematiken, de går för långt upp i sin att börja röra på sig. Brukar jag springa runt och göra massa ljud eller går runt i huset. Bara för att gå runt liksom. För att väcka dig själv. Här sätter de stopp för dig. Nu får du lägga av. Men du, måste du springa omkring? Känner du? Ja, precis. Ja. Då gör man så här med dig när man sätter sådana här stopp. Att du åker ner hit igen. Och vad gör du då? Jo, du tar i kanske ännu mer. Va? Och så fortsätter du så där. Här blir de förbannade. Nu får du sluta. Helt enkelt. Och vad de gör då, det är att du åker ner här igen. Jag vet inte, får du utbrott någon gång? Ja, så här ser det ut. Här vill du inte vara och då börjar du röra på dig och då säger de stopp och så åker du ner här igen och så tar du i en hårdare. Blir förbannad. Och här blir man förbannad. Nu är det nog, och här blir det nog. Och sen kan det bli utbrott här. Men man har svårare med vissa saker. Så är det. Nu är det. Att hålla koncentrationen, att låta bli att reagera på massa saker som händer. Det är vad det innebär. Och det ställer till det. För man får så jäkla mycket själv. Oftast. Eller hur? Om man pratar för mycket och massa sånt där. Ja. När man ska vara tyst så pratar man för mycket. När man ska sitta still så rör man på sig för mycket. Man gör tvärt emot barn. Ja, precis.